Det här är DJI Air 3S, drönaren som mycket väl kan komma att bli den nya favoriten bland resande fotoentusiaster, vloggare och professionella stillbildsfotografer. I den här videon så ska vi dyka ner i Air 3S, vi ska undersöka hur kamerorna står sig mot kundfavoriten Air 2S och även andra DJI-drönare som ligger lägre och högre i pris. Och framförallt så ska vi prata om den här nya LiDARn som vi vet att många är väldigt nyfikna på. Innan vi går vidare så glöm inte att prenumerera och klicka i den lilla ringklockan så att du inte missar när vi släpper en ny video på kanalen. Ge gärna en like och ställ frågor i kommentarsfältet också som vi alltid försöker att svara på så snabbt vi kan. All right, nu kör vi! Air 3S är som namnet antyder en vässad makeover av Air 3 och för alla er som hållit hårt vid era Air 2S en längre tid, nu i väntan på en riktigt värdig ersättare, så vill vi påstå att den väntan äntligen är över. Air 3S är fysiskt större än Air 2S så att den tar mer plats i väskan, men i gengäld så får du också väldigt många fördelar jämfört med den här åldrade föregångaren. Först och främst så har Air 3S en uppgraderad huvudkamera eller vidvinkelkamera där den omtyckta 1-tum-sensorn gör comeback. Men istället för en bländaröppning på f2.8 och en upplösning på 20 megapixlar, så som vi hade i Air 2S, så är den här nya 1-tum-sensorn på hela 50 effektiva megapixlar. Och optiken har en bländaröppning på f1.8. Så vi har alltså både en högre bildupplösning och ett bättre ljusinsläpp än vad vi hade förut. Den sekundära kameran är i princip densamma som motsvarande i Air 3 och Mavic 3 Pro. Det vill säga en medium telekamera med en 1/1.3 tum sensor, 70 mm brännvidd, 48 effektiva megapixlar och en bländare på f2.8. Som väntat så är det vidvinkelkameran med den större sensorn som levererar allra bäst bilder och video. Men sekundärkameran är på inget sätt dålig och matchar ändå väldigt bra både i skärpa och framförallt färgåtergivning. Båda kamerorna har samma videospecifikationer inklusive 4K upp till 120 bilder per sekund samt stöd för HDR och 10 bitars färg i D-Log M-läge. Det är inga som helst problem i praktiken att kontinuerligt växla mellan de två kamerorna under en fotografering eller filminspelning och få ut fantastiska resultat. Så länge du bara är medveten om begränsningarna som finns. Här skiljer sig Air 3S markant från till exempel första generationens Mavic 3, vars telekamera är en nödlösning som bäst. Notera att liksom Air 2S och miniserien så går det inte att ändra bländartal i någon av kamerorna. För det så måste du fortfarande upp till Mavic-serien. Du kommer med andra ord att behöva förlita dig på slutartiden, alternativt något av de här fina ND-filtren som följer med i Flymore Combo-kittet om du vill kunna kontrollera exponeringen i lite mer i detalj och då i synnerhet kanske för videoinspelning. 5K-video och professionell loggprofil är också fortsatt reserverade till Mavic 3 Pro. Så med det sagt lämnar vi kamerasystemet och går vidare till den kanske allra största utvecklingen med Air 3S som handlar om intelligent navigering och omgivningsmedvetenhet. Och det börjar med det här svarta visiret som ni ser här framme. För bakom det så hittar vi för första gången i en konsumentdrönare från DJI en LiDAR-modul. LiDAR det står för Light Detection and Ranging och fungerar lite som en radar kan man säga som använder laserpunkter för att mäta avstånd. Den löser ett vanligt förekommande problem i den här drönaren, nämligen förmågan att kunna navigera säkert även under svaga ljusförhållanden. Medan sensorerna i en typisk DJI-drönare slutar vara effektiva i mörkare inomhusmiljöer eller kvälls- och nattetid, ni känner säkert igen de här felmeddelandena som brukar komma upp då, så kan Air 3S fortsätta se och undvika hinder samt navigera hem via Smart Return to Home oavsett ljusförhållanden. Och har du bra ljusförhållanden så maximeras istället den kombinerade förmågan hos LiDARn
hos de övriga optiska och infraröda sensorerna runt maskinen samt nyutvecklad mjukvara för att så effektivt som möjligt navigera drönaren genom utrymmen även där GPS-signal inte finns att tillgå. Till exempel Smart Return to Home under passager från utomhus till inomhus. Och det vore ju inte DJI om man inte också har använt de här uppgraderingarna till att vidareutveckla de kreativa flyglägena för innehållsskapare. Active Track 360-funktionen till exempel klarar nu av att hålla kvar motivet i en önskad komposition även när miljön förändras ganska drastiskt. Och drönaren klarar också av att tracka med motiv som delvis och tillfälligt täcks över av stenar och andra hinder längs vägen. Och den kan till och med hjälpa till att hålla ett motiv i skarp fokus, även under manuell flygning. Väldigt tacksam till exempel om du cirkulerar runt ett motiv med 70 mm kameran, som har ett kortare skärpedjup. Övriga funktioner med Air3s som är värda att lyfta fram är bland annat ett robust internminne på 42 GB utöver SD-kortsplats såklart, som kan avlastas snabbt och enkelt över USB-C till din dator eller surfplatta utan att drönaren faktiskt behöver vara igång. Du slipper alltså störa din sambo med blinkande lampor och högljudda fläktar från drönaren om ni är ute och reser tillsammans och du avlastar bilder på hotellrummet till exempel. Jättebra! Notera bara att den här funktionen kräver de uppdaterade intelligenta batterierna till Air3s och funktionen fungerar inte om du använder de äldre batterierna som ser likadana ut, men som var då till den vanliga Air 3. På tal om batterierna så är den här nya laddhubben ganska smart också. För den kan fördela och överföra kvarvarande ström mellan olika batterier för att snabbare och effektivare fylla upp det laddande batteriet med störst kapacitet så att du kan ge dig ut och flyga snabbare igen. Vi har en omarbetad panoramafotofunktion som gör det ännu mer intuitivt och roligt att ta spektakulära landskapsbilder i storformat. Och sist men absolut inte minst så är Air3s 100% förberedd för Enhanced Transmission. Det innebär att den som vill kunna koppla upp sig mot 4G för att komma runt begränsningarna med den traditionella radiolänken, till exempel hinder i signalvägen och sådär, kan göra detta genom att montera en DJI Cellular Dongle 2 direkt i flygplanskroppen, så här. Det behövs alltså ingen monteringssats som en Mini och Mavic. Vi kommer att följa upp med en video väldigt snart som gräver djupare i arbetsflödet med Enhanced Transmission och Cellular Dongle, så prenumerera återigen för att inte missa den videon. Utöver 4G-dongel så kan en konverteringslins för extra mycket vidvinkel köpas till för den som önskar, liksom ND-filterkit och batterier plus hubb såklart för den som inte tänkt köpa något av Flymore-kombo-kitten. Jag säger kitten i plural för det finns både med RC-M3 för den som vill använda sin telefon som skärm och med RC2 som först introducerades med Mini 4 Pro. Stöd för RC Pro och någon av FPV-styrsystemen finns inte i dagsläget, men vad vet vi, det kanske kan komma längre fram. Något som vi vet däremot med all säkerhet kommer komma längre fram är den så kallade RC Track som introduceras med Air3s och fungerar som en liten sändare som med fördel kan monteras på ett cykelstyre till exempel med ett kontrollgränssnitt specialanpassat för olika typer av automatisk flygning och mer komplex motivföljning. Bakom hinder, buskage, nedför trails, skidbackar med mycket lutning och så vidare. Och den ser vi väldigt mycket fram emot att testa i en framtida video. Sammanfattningsvis så har vi alltså en sjukt intuitiv, modern och verkligen komplett drönare med grym batteritid, ett lysande kamerasystem som kombinerar de bästa egenskaperna från Air 2S och Mavic 3 Pro, det mest avancerade och förtroendeingivande navigerings- och hinderdetekteringssystemet vi har sett hittills i en DJI-drönare, med inbyggt stöd för 4G och flertalet andra förbättringar av användargränssnittet som gör det ännu enklare och ännu roligare att använda drönaren. Företag och organisationer inom bland annat inspektion kan framförallt dra nytta av C1-klassningen och ett attraktivt pris. I kombination såklart med andra arbetsmässiga fördelar som batteritid på 45 minuter, 4G-anslutningen återigen, förbättrad positionering när GPS inte finns tillgängligt samt såklart det pålitliga kamerasystemet med en högkvalitativ zoom. Air3s kostar från cirka 13 000 till cirka 19 000 inklusive moms beroende på paket och fyller ut gapet perfekt mellan C0-drönarna Mini och Mini Pro och den mer påkostade Mavic 3 Pro som kanske är lite väl mycket drönare för många entusiaster. Och om du inte behöver de professionella videoegenskaperna som Pro-modellen erbjuder
så tycker vi nästan att ha-begäret är ännu större med Air 3S. Tack ska ni ha för den här gången. Glöm inte att gilla och kommentera som sagt om ni har några frågor. Flyg försiktigt som alltid och så ses vi i nästa video. Hej då!